Kanske blir det ett litet reportage från Nyköping. Det är söndagen den 15 augusti år 2010. Nyköpingsån. Vi har satt oss på en liten restaurang nere vid Nyköpingsån för att äta. Något av dessa drycker tänker vi inte konsumera. Det blir lättöl och vanligt bordsvatten. Vi har ätit gott. Eva är nu inne i en hantverksbod och jag filmar Nyköpings store son. Eller i varje fall en staty över honom, Gert Fredriksson. Vi kommer att ta en promenad utefter Nyköpingsån. Nyckeln är återfunnen. Här spelas sommartid teater.